Hallå allihopa, välkomna tillbaka till Football Manager och mitt lag Norrköping. Jag hade lite problem sist. Det har varit så att mitt lilla spel, min lilla streamingprogram valde att uppdatera sig. Det har varit lite problem. Jag bara ser här två. Så det är lite struligt just nu med den där, men ska man kunna fixa, hoppas jag. Det får vi se. Det får lösa sig. Det får bli som det blir. Testa mig fram lite. Vad är den för dina? Inte någonting. Ja, vi kör så. Det blir säkert jättebra. Vilken fall som helst, välkomna tillbaka till mitt stream. Jag ska se bara att vi är allting igång. Alltså ljudet funkar också. Så att alla mina inställningar försvann, så jag gärna kolla allt. Testar vi fram lite. Ja, mitt ljud funkar i alla fall, så det är bara spelljudet som vi ska kolla sen då. Match som sagt var hemma i Europa League. Det blir intressant. Så. Kör ett test bara. Yay, det funkar. Ja, bra. Dumt att den går nerifrån och upp. Det blir bra. Så. Först att det blir lite... Lite tester så här nu i början, men... Ja, allting kommer igång. Det blir nog bra. Nu kör vi igång i alla fall. Se om jag... Får någon besökare. Jag har snackat om match hemma då, Europa League. Intressant, vi vann första 1-0 borta. Så. Det är lite... Dagar kvar här, så ser jag. 16, så det är några dagar till vila här nu bara då. Tajt som tusan, men det ska vi gå, hoppas jag. Just det, vi signar ju Aaron Lennon. Lite kul.
inte förlorar. Thorarinsson. Det är ju inget bra det är. Så mycket jag hittar några bra spelare. Jag tror inte det. Så jag har så mycket spelare nu. Jag behöver snart komma in ett intag också för ungdomar i augusti tror jag det. Slutet på augusti 25 tror jag och sånt. Så att det, ja, det är bara kort vila här. Jönköping borta. Tufft. Spännande. Det vore ju bra om vi kan vinna den här matchen alltså. Och till snöpet ur Champions League där, kvalet där. Ja, dagens allsvenska matcher då. AIK måste förlora, det är bara AIK och Jönköping och Häcken får gärna förlora. Framförallt AIK och Jönköping så här. AIK, man måste välja ett lag. De ser starka ut. AIK spelar lika. Vilken tur. Och Jönköping för storstryk. Då har AIK tre matcher mer än mig. De leder med 7 poäng. Det betyder att jag kan gå upp med 2 poäng serieledning över AIK och mitt Göteborg vinner förstås. Det är det. Ja, det är tufft. Det är några lag där. Det är några lag som slåss. Scouting igen.
Fyra stjärnor. Juninho. Offensiv mittfältare, anfallare centralt. 19 år gammal. Ja, för inte. Kan lägga den på den listan, får vi se där. Tjena Simon, instruktioner, hur menar du då? Vilka instruktioner menar du? Menar du spel, hur jag spelar eller? Hoppas allt är bra med dig. Så jag tror du menar taktiken kanske? Den ser ut så här. Det är den taktiken jag kör med, om det var det du menar. Jag kör faktiskt, alltså jag har varit mycket emot trebackslinje förut. Men sen när jag såg att Norrköping ändrade spelsättet och jag såg fördelarna med det. Tänkte jag, vad fan, jag ska testa. Jag hade spelmaterial förut också. Så det vart så här. 3-4-3. Kör jag. Så att, och laginstruktionerna ser ut så här. Utnyttja vänsterkanten och högerkanten. Och sen bygg spel bakifrån. Insideslöpningar. Arbeta in bollen i straffområdet istället för tidiga avslut. Lite djupare försvarslinje. Normalt tempo. Ganska brett. Mycket press. Eller mer press. Hindra uppspel. Spela aggressivt. Mycket gula kort blir det. Ibland röda också, men jag måste försöka få bollen. Man försöker hålla i bollen. Jag kör med en defensiv spelfördelare. Jag kör med en lite olika. Ibland kör jag med löftakt mittfältare understöd för att just Cardenas som jag har är grym på att skjuta långskott. 15 i långskott, så han skjuter ganska hårt. Ganska upp i kryssen ibland. När jag inte kör med Cardenas så har jag kanske in Thorarinsson. Och då brukar jag också sända till offensiv spelfördelare. Men nu är det som sagt var Cardena som spelar och då så vill så. Kör med fritt formation. Kontrollerade former. Jag ska kontrollera matchen. Ska ha bollen mycket. Det är viktigt. Ja. Det är typ det jag gör.
Jag kör med Jordan på höger centralt mittfält anfall. För att han är vänsterfotad, kanske komma in här och skjuta med vänsterfoten uppe på den sidan målet. Al-Hadji höger skytt, han kommer ju den och skjuter höger och på linje höger skytt, han skjuter ju rakt fram då. Jag vet inte tanken. Ytter mittfältare eller ytter anfall. Kommer högt upp på plan. Lite defensivt problem, men ja. Det är därför jag har en defensiv spelfördelare som kan vara i det här området. Jag har Cardena som också löper ner lite. Så jag hoppas det var svaret på din fråga. Men jag känner redo. Jag känner lika bra att dra igång den här matchen. Robert Karlsson 71. Fått in Shad, han är en bättre. Så vi kör in Shad istället. Och Robert Karlsson, så det blir bra. Vi kör så. Det blir bra. ...10252 personer. Det låter som att ljudet funkar. Kanon. Kör vi omklädningsrum. De här kommer få ganska mycket lägen framåt och kunna komma upp. Så det gäller att kunna ta de kanterna. Men här kör vi tuff bara på. Räcker sådär. Ja, men ser bra ut. Tycker vi, ja, vi kör igång tycker jag.
säga. Diogo, snyggt. Paulinho! Diogo, Sjölund, vilken passning, Diogo, Paulinho. Passning, Jordan Larsson. Nära självmål. Bra där. Bra Diogo. Det ser konstigt ut tycker jag. Det ser blå ut. Ja, det får se ut så här blivit. Det är det bra. Thank you.
törstig vatten. Då kör vi igen. Kom igen där, jag älskar mitt tredje kit, så snyggt det är alltså. Bara Adji på volley. Tackling, shit. Det är heta känslor han har. Grabbar. Sabanovic. Jordan Larsson. Paulinho! Nära. Carina skott då. Frispark Norrköping. Ganska bra läge ändå. Skottläge för Cardenas kanske. De har gjort ett bortamål, vilket inte var bra. Banovic, åh vilken fin. Vilket fin första tillslag han gjorde där. Bra där, bra där. Men Jordan, kan vi ut det där, ja! Kom igen grabbar, vi måste höja oss nu.
utkast. Sjölund. Kardenas läge. Fantastiskt bra. Kör så för att se vad som händer. Ja, första halvleket igen då. Ett jag inte nöjd med. Sköna Norrköping. Skottläggar Denas. Paulinho. Nu är det kontringsläggar, det här är farligt. Bra där. Kom igen grabbar, vi har hemmaplan, vi måste höja oss nu, vi ska till spela vidare. Och så där kommer fin långboll med Al-Hadji. Al-Hadji. Paulinho! Det är så nära. Lugna ner hans. Grabbar. Där ja. Diogo. Cardenas. Ah, inget bra. Kom igen, Linus.
Kom igen, Diogo. Nej. Nu blir det byte. Torarinsson in. Offensivt B-fördelare. Jordan Larsson går ut. Kalle Holmberg in. Det räcker ju för att vinna, så vi går vidare om vi håller det här, men jag vill gärna ha lite mer marginal än så. Bra Cardenas, kom igen Chad. Aladji! Där kom den äntligen. Cardenas gjorde jättefint där. Kör, perfekt pass in till bortre. Al-Hadji löper in, nickar in enkel 3-2-1 där för Norrköping. 3-1 totalt sett. Yes. Paulinho. Karlund. Thorarinsson, fin passning till Al-Hadji Kamara. Som hittar Kalle Holmberg. Som enkelt hittar Paulinhos helt klar. Och som enkelt står in 3-1 Norrköping. Den här matchen är över. De måste göra 4 mål eller 3 mål för att bli förlängning. De måste göra 3 mål för förlängning. Eller 3 mål för att vinna. 2 mål för att det ska bli 3-3 i matchen med 4-3 till mig. Så att, jag vinner. Det kan inte bli förlängning, utan de måste vinna helt enkelt. Så de måste göra 3 mål för att vinna matchen. Ivanovic. Ja, fin passning till Paulinho. Nu hittar Al-Hadji på bortre. Torreinsson. Bra där. Vi är 2 mot 1 där, grabbar. Bra skott där. Sjölund in med Marcus Solbacken.
Viking. Oh, det är en farlig passning där. Håll upp nu. Låt dem inte göra två mål i matchen. Hanna Norrköping. Farligt. Tora Nilsson! Kamera! Det är vi mål igen. Det är så enkelt som att det är 4-1 i Norrköping. Marcus Solbacken. Torarinsson. Fin passning till Diogo. Diogo som slår en fin passning till Alhaji Kamara. Som slår in 4-1 Norrköping. 5-1 totalt sett. Norrköping ser ut att gå mot en bra vinst. Matchen slut och vi vann med 4-1, 5-1 totalt sett och en bra vinst, äntligen. Riktigt bra, vad skönt. 10251, 38 borta supportrar. Ja, men vad skön vinst på att säga. Så, vi vann äntligen. Skön vinst i Europa League, må jag säga. Oj, 2 veckor, 2 till 4 veckor. Ja.
Ja, Diogo var väldigt bra. Diogo var riktigt bra. Faktiskt. Jag är glad för hans skull. Han gjorde det bra. Nästa match är mot Jönköping om 2 dagar. Den match jag inte kommer streama ikväll. Klockan är över 2. Så att... Dags att sova tycker jag. Men... Ja, jag är väldigt glad att... lyckas vinna den där. Vi ska se vilka vi kommer få möta. Så ska jag möta mellan de här fyra lagen. Så Maribor vill jag helst möta eller Midtjylland. Något av de två vill jag helst möta. Kör alla lag. Pang. Midtjylland, okej. Okay. Ja, men det känns helt okej. Okay. Det känns som en okej okay lottning i alla fall, kan jag säga. Sådär. Så får det bli. Yes, för kväll i alla fall. Tack för din kolla. Glöm inte att trycka på subscribe, follow och följa knappen, gilla knappen. Tumma upp om ni gillar det här. Så ses vi snart igen på min kanal. Och ha det gött, så gott. Hörs snart igen. Bye bye.